We'll be right back.
The back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Tja! Ni som vet vem jag är och har följt mig ett tag vet ju att jag aldrig skulle, alltså att jag aldrig har lagt upp något sånt här. Men ni borde veta att jag är en väldigt träningsintresserad person. Eftersom jag tränar mycket och kollar på min YouTube, då tänkte jag, då kör vi en kombination i en video. Det här brukar jag göra, det jag gjorde alldeles nyss, brukar jag göra ungefär, alltså minst 2 gånger om dagen. Det finns ju såklart jättemånga andra olika övningar, det är inte så att man kör samma hela tiden. Men jag brukar köra lite olika, minst
2 gånger om dagen. Jag har gjort det nu bara kanske 2 veckor, men jag ser redan ganska stor skillnad. Visst, jag gymmar, gör så annan cardio och så vidare, men det här, det är intensivt, man får jättehög puls, man vilar knappt någonting, man vilar 30 sekunder liksom. Sen håller man igång alltid med någonting hela tiden, och det är det som är så himla bra. Kommentera 20 i kommentarsfältet. Det enda ni behöver göra är kommentera 20 i kommentarsfältet, så gör jag en ny sån här video fast 20 minuter istället. För det finns såna videos också, så jag skulle kunna göra det. Om ni vill se det, för då är det liksom, det ger ju ännu mer om man tränar 20 minuter i sträck än att träna 10. Om vill ni se en 20 minuters video likadant, kommentera 20, så vet jag. Och jag tänkte ha en liten tävling. Alltså jag kommer ju ha en tävling, det lovade jag i förra videon, på Gucci eller Louis Vuitton. Jag tror det kommer bli Gucci-aktigt, för att det var jättemånga som skrev Gucci. Men jag tänkte ha en liten tävling i den här videon. Skicka till mig på Instagram, skicka till mig på Instagram DM när ni gör det här. Alltså ni behöver inte skicka en 10 minuter lång video, men skicka liksom när ni gör någon övning, alltså så att jag ser att ni gör det jag visat er nyss. Så kommer jag välja ut en person av alla som skickar, om det blir i alla fall en som skickar. Jag hoppas att någon skickar och gör det här och tar tag i det här. För det är liksom därför jag gör det här, för att inspirera er till att göra det här. Ja, skitsamma. Skicka till mig på Insta DM, jag heter Ludse med 2 E på Instagram. Skicka till mig på DM när ni kör det här. Så kommer jag slumpmässigt välja ut en person att ta med på ett gympass med. Och vlogga och filma och gymma med. Alltså den personen får komma till Sala, eller om jag kommer till den personen, det beror helt på. Och kör ett gympass med den människan, så det måste ju ändå vara en träningsintresserad människa, annars hade det inte varit så kul. Jag hoppas ni förstår det. Så skicka till mig på Insta DM när ni kör det här. Så jag vet att ni kör det, och då har ni chansen att gymma med mig. Kanske Max eller någonting, ta med någon polare också. Om det nu är någon som skulle vilja det, jag vet inte. Men det kanske finns någon som gör det. Så att då kan vi ha ett good times gympass liksom. Man måste även prenumerera på kanalen, och så kan du lämna like också. För att då, så jag verkligen ser att ni uppskattar det här och uppskattar den här tävlingen. För då vet jag att då kan jag lösa mer. Det kommer komma Gucci Louis Vuitton giveaway. På vad, inte exakt bestämt än. På min Instagram, så gå in och följ mig där. Det är jätteviktigt så du inte glömmer någonting. Idag är onsdag när ni ser det här, och det är onsdag när jag spelar in. Jag kommer lägga upp det samma dag. Och imorgon ska jag spela in en video när mina polare tävlar om en bil. Jag har precis köpt en bil, för er som inte vet det. Och mina kompisar ska tävla om den bilen. Så en av mina vänner kommer alltså vinna bilen. Och hur, och när, och var, ja, det får ni prenumerera på kanalen så ni inte missar. För vi ska spela in det imorgon, och det kommer bli sjukt kul. Det kommer bli sjukt kul. Och sen på fredag, alltså jag går inte att tänka på det hela tiden, Logan Paul, min största förebild. Ni som också har följt mig länge vet det. Ja, alltså jag älskar Logan Paul. Jag vet inte vad det är, men det är jag har bara fastnat för han. Jag vet inte varför, jag tycker han är så jävla skön. Hans videos är underbara. Jag vet inte vad det är, men jag har fastnat för han. Jag tittar på han över 2 år hela tiden. Jag har köpt hans Maverick-kläder. Alltså det är det, jag skulle aldrig köpa någons tröja. Jag fattar inte ens egentligen varför jag gjorde det. Men jag tycker om han. Och han är i Stockholm. Verse har träffat honom, och Viva La Julen har träffat honom. Det är de jag vet just nu. Och jag tillsammans med Olle McDulle, han heter Olle Games förut, men Olle, ni vet nog vem Olle är. Olle skrev till mig och frågade om jag ville följa med honom till Stockholm. Så vi ska till Stockholm, vi ska spela in video när vi försöker hitta på Logan. Alltså skulle jag hitta han, jag kan inte ens förklara hur glad jag skulle bli. Jag vet inte, men jag bara älskar han. Jag skulle bli så jävla besviken om jag inte. Det känns som att nu har man liksom en chans i hela världen på att göra det här typ. Såklart jag kan väl flyga till LA och stalka upp han, men nu är han liksom här. Jag kan ta tåget till Stockholm på en timme och säkert ha chans att träffa han. Ja, det skulle vara så jävla sjukt. Så att jag hoppas verkligen det. Så glöm inte att prenumerera, för då missar du inte våran jakt på Logan Paul, eller vad man ska säga. Jag tror jag har fått allt sagt. Än en gång, kommentera 20 om du vill att jag ska göra den här videon på 20 minuter. Och skicka till mig på Insta DM när du kör här. Så kanske du och jag drar ett gympass tillsammans. Utöver det så får ni ha det bäst. Mycket videos kommer nu på en kort tid, och jag hoppas att ni tycker om det. Jag även snackar lite med Sebastian Tadros om att köra en DJ-skola. För som ni vet, jag håller på med DJ, jag kan inte så jävla mycket, men jag vill lära mig. Så att jag snackar lite med han. Vi ska försöka lösa en video också nu under sommaren. Och det var det. Ta hand om mig, vi hörs och ses i nästa video. Och jag bara tänker på Logan. Fan, jag är störd. Ha det bäst hörni, hejdå.